I ka përshkon rapid. Du granada i qytën. A po po sha. Tome. Tunnel först. Watch out! Stäng granat. Allah, om du kan komma jobba. Plocka dig snart. Du kan jobba. Ändå. Köta. Ta o zamrë pak aty. Ett hjärta du, knacka ett hjärta. Hadi. Bra bit nu. Rut kalterstat. Mot såna jag. Det. Ett på stjärnen. Oh. Mos u nakni, mos u finish ni kërkosh. Sitter här. Watch out! Tone, qëto tone? Det var Marked a kiss. location. GG. GG's. Shini ke recept, jam. Men på Han har